Gurra, bira. Perfekt timing. Fint har du. Tack, tack. Skål på det. Skål. Det här är sommar. Verkligen. Solen skiner, kärringarna är i köket och männen, de grillar. Då ska jag visa det. Här är hon. Oj, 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 nu snackar vi grill. Ja, visst. Här ska man grilla, då ska man grilla ordentligt. Och grilla, det är verkligen sommar för mig. Finns det någonting bättre än doften av nygrillat? Det skulle väl vara fitta i så fall, va? Jag skojar bara. Inget slår nygrillat. Nej, det är klart. Nej, precis. Tändvätska. Jajamän. Ganska mycket ska man ta. Marinera grillen med det här, kan man säga. Sådär ungefär. Så på med gasen där. Jaha, ja. Det är en sån här gasolare. Ja. Klart som fan att det är en gasolare. Va? Kol, det är för bögar, vet du. Ja, just det. För fan! Lugna ner dig, för fan. Det ska vara så där. Så där, det är bara köttet som fattas då. Köttet? Jag har lagt det på marinad i kylen. Va, ursäkta? I kylen? Mm. Nej, men för fan, Jotte. Kött. Det ska serveras rumstempererat. Det ska vara färskt. Ja, men du får äta din frysta flintastek själv om du vill. Jag ska ha nyjagat. Jag tänkte bara om... Tänk inte så jävla mycket. Titta här nu, kom. Vad vill du ha? Rådjur, vildsvin, varg. Varg? Får man det? Män får äta precis vad de vill. Ja, du har jaktlicens. Nej, det har jag inte. Men jag tänker, hur fan svårt kan det vara? Va? Du har ju en hane här och sen är det väl någon avtryck här. Nej, Oskar. Nej, det tror jag faktiskt inte att det gör. Tänk om det börjar regna. Det var så typiskt. Du, älskling, hur går det med köttet? Det går bra. Åh, gud. Nu doftar det verkligen så här nygrillat. Ja, det är svensk sommar det. Helvete.